Titti, i varje skolavslutning är det massvis med elever som kommer till mig och säger: Rektor Lärdman, hur kan vi göra något vettigt av sommarlov? Vi vill inte fördärva hela lovet och bara sova, eller? Ser du väl lugna ner den nu? Jag fattar inte jag kunde gå med på det här. För pappa min som kameran kan jag lika gärna gå och gräva ner mig. Naturen, eller? Hoppas det funkar. Dessutom kan ni läsa böcker. Fast.